Hej allihopa! Idag tänker jag snacka om Sverigedemokraterna och sionism. Anledningen till att ta upp det är för att Sverigedemokraterna är ett sioniststödjande parti. Och det kan man se redan nu när bara några månader sedan så gick partiledaren Jimmy Åkesson ut och sa i sitt tal i Sölvesborg att han stödjer Israel och att deras rätt till självförsvar är självklar. Och skulle det nu handla om självförsvar så håller jag givetvis med honom att Israel har all rätt att försvara sig. Men det han refererar till var inte självförsvar, utan han refererar till det massmord som skedde i somras mot det palestinska folket. Det var runt 2000 människor miste livet, och varav större delen var civila och en stor del av det barn. Och mer än så kan man se till exempel på den här videon som cirkulerar just nu på internet, var Julia Kronlid sitter med sionisten Jonathan Avner Ben Israel, och han talar om för henne ett sjustegsprogram som Sverigedemokraterna kan följa för att öka sitt stöd för Israel. Tre av de punkter han nämner i det programmet är avskaffandet av den palestinska ambassaden och att man ska sparka ut Irans ambassad, samt att man ska ta bort allt bistånd till Palestina. Och som svar på det här så sitter bara Julia Kronlid och nickar och till och med fnissar lite. Och dessutom ska visa sig duktig genom att säga att hennes parti är det enda parti som röstade emot att ta en palestinsk ambassad. Och i och med att Sverigedemokraterna har så här varma relationer med sionister såsom han Ben Israel redan vid det här tillfället, så kan man ju komma och fråga sig hur kommer det här påverka deras politik i praktiken? Speciellt med tanke på att de kanske är bara två valomgångar från att vara det regerande partiet i Sverige. Kommer det att sluta med att vi får försämrade diplomatiska relationer med länder som vi egentligen inte har något otalt med, genom att Sverigedemokraterna kommer att sparka ut ambassader som till exempel den iranska och den palestinska? Eller kommer det gå så långt så att vi kommer ta del i konflikter till förmån av Israel? Det här återstår att se, men det här är definitivt en fråga som är värd att tänka på. Jag har laddat upp lite länkar till det här, bland annat i den här videon då, vad han snackade om det här sjustegsprogrammet. Och en länk till bloggartikeln jag gjorde häromdagen om det här ämnet. Tack för att ni kollade!